Hejsan allihopa, det var inte igår. Just nu är jag på jobbet. Oh my god, börjar skaka på kameran. Alltså gud, jag vet inte om jag kommer ihåg hur man youtuber, det var så länge sedan. Alltså det var så länge sedan jag bytte namn från 96 Maritimare Montana. Jag har profilbilder till den här. Alltså wow, jag älskar profilbilden. Alltså wow. Gud vad länge sedan det var att filma och youtuba. Undrar om jag kommer ihåg att redigera. Period. Alltså wow, älskar t-shirt. Den är från New Yorker. Här. Vad ska man säga? Oh my god, alltså det var så länge sedan jag youtubade. Så jag minns inte hur man gör, nästan som. Men kanske vi ska få tillbaka det här konceptet. Och jag vet att min foundation är inte lik min hud, men skitsamma, vem bryr sig? Oh my god, här är snart slut. Jag är jobbet, så får jag gå hem. Så får vi prata mer eller uppdatera. Alltså varför är det så stelt? Alltså jag har inte filmat på YouTube på länge, så det blir lite stelt för mig. Hej då. Okej guys, nu är jag på väg hem. Alltså nu är jag hemma hörni. Och det känns så konstigt att göra en YouTube-video. Jag har inte gjort det på länge. Okej. Det faktiskt var sista YouTube-video jag har lagt ut för 6 månader sedan. Alltså det var typ ett halvt år sedan. Eller det är ett halvt år sedan. Så jag blir lite nervös. Okej, nu ska vi prata lite. Okej, jag tänkte att jag måste testa att filma från telefonen. För att min dator har tyvärr gått sönder och jag har just nu inte råd att fixa den. Så jag är tvungen att fixa videos i så fall från telefonen. Och jag tänkte att jag måste starta nu en video utifall. Jag ska göra en annan video och det ska jag komma med förklaring nu vilken video, så ni vet vad jag menar, vad jag pratar om. Och det är så att jag ska på Jonas birthday party och då kanske tänkte jag vlogga lite där, därifrån alltså. Så ni får se lite Jonas birthday party, alltså det kommer bli så kul. Om ni vet inte så är det Jonas från TikTok. Som sagt, alltså jag har alltså haft bara koncentration på TikTok och på jobbet liksom. Jag har inte lagt tiden på YouTube och ja, jag vet inte, alltså det bara kändes att alla liksom har flyttat från YouTube till TikTok och sånt. Så jag vet inte ens om någon kommer kolla på mig, men I hope so, because I do this video for you. Så att ja, alltså jag vet inte vad jag ska prata om här nu. Alltså jag blir så nervös. Alltså det känns så konstigt. Alltså det känns så konstigt att göra en YouTube-video liksom. Jag hoppas inte jag har glömt hur man alltså fixar, redigerar lite bla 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 hit och dit. Jag har faktiskt saknat att YouTube. Jag ska inte ljuga. Jag har faktiskt saknat att YouTube jättemycket. Men som sagt, det är jättemycket jobb med att redigera och så. Det är inte som på TikTok att det går bara på några minuter. Här det tar längre tid att göra grejer och så. Men jag ska försöka göra min bästa och jag ska försöka göra en Alasses vlogg liksom. Eller någon video där från Jonas birthday party. Så att ni kommer få se det. Och jag tror det är många från TikTok också som vill se det. Därför jag kommer göra det så att ni kan se det. Förlåt för mitt utseende idag. Alltså jag ser ut som, kom och hjälp mig, men skitsamma. Alltså jag har faktiskt tänkt och planerat att jag skulle göra en YouTube-video för er. Och så gör jag det nu. Ni som följer mig på TikTok, ni följer mig så det vet vad som händer i AI. Alltså vad som händer med mig och sånt. Ni som inte gör det, gå in och följ min TikTok. Mare Montana och Mare's World. Mare Montana är videokonto, den stora konto.
och Mares World Alive konto på grund av att jag kan inte livea på Mare Montana konto, alltså stora konto, på grund av att de har permanent bannat mig. Alltså TikTok är för känsliga för att de bannar för ingenting, och det är inte bara mig, det är flera personer de har bannat. Jonas, Johan, alltså många, många flera, alltså förstår ni? Så det är så synd faktiskt, men ja. Vi ska kämpa för att få vårt liksom, alltså att de ska inte göra så, för att det finns folk liksom som säger grova grejer. Alltså nu säger jag grova grejer och de blir aldrig bannade. Alltså kan ni fatta det? Så sjukt är det vad TikTok håller på med nu. Men vi fortfarande kämpar liksom och gör våran grejer. Alltså oh my god. Jag blir så nervös. Alltså förlåt. Förlåt. Alltså jag har inte YouTubat. Det är det, jag har inte YouTubat på länge, så det känns lite konstigt för mig. Men chill down Mare, chill down. Och vi ska klara det. Och kanske det kommer flera och jag kommer uppdatera mer. Alltså vem vet. Alltså man vet aldrig med mig. Jag är helt spontan som nu. En spontan video. Efter 6 månader. Kul. Anyways. Jag tänkte bara säga hej. Jag har saknat er. Ni som inte har sett mig på TikTok, så lever jag. Hej hej. Jag lever. Och jag hoppas någon kommer kolla på den här videon. Anyways. Jag hoppas i alla fall att ni mår bra. Så ses vi när vi ses. Puss och kram. Älskar er. You began to wonder why you came with